Hej. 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 Vem har vi framför oss? Jag heter Ibrahim. Jag är 17 år gammal. Och jag ska sjunga idag. Vänta lite innan du bestämmer det. Ibrahim, vi är nyfikna på det, du vet om mer. Okej. Jag kom till Sverige för ett år sedan. Ibrahim, jag hoppas. Lycka till. Familj, jag har mamma och stora syster. Min familj betyder allt för mig. Vi ser igen dig. Var bor du någonstans? Jag bor i Boden som ligger i Norrbotten. Mm. Och jag ska representera också. Du tycker om Boden? Ja. Men vem tycker inte? Är ni nervösa? Nej. Inte. De är mycket nervösa som jag. Du, jag har förstått att ni är i Sverige nu. Ja. Men du vet inte om du får kvar i Sverige. Ni har ansökt om medborgarskap, men ni vet inte om ni kommer få det, eller? Nej, ja. Det är väldigt nervöst att inte veta jag ska stanna här eller inte. Det skulle betyda jättemycket att få stanna. Det är liv eller död för oss. Du bra sjunger. Lycka till. Tack så mycket. Tack. Och du har varit i Sverige ett år. Ja. Och du pratar så här bra svenska. Mm, ja. LaGaylia har bott här i 30 år. Du slår redan henne. Du är en målmedveten ung man, uppenbarligen. Ja. Okej. Okay. Ibrahim, du är 17 år gammal. Får jag bara fråga dig, hur ser din framtid ut? Vad har du tänkt att du ska göra i framtiden? Under året jag fått negativt besked. Och jag drömmer i framtiden att jag ska stanna i Sverige. Så. Ibrahim, får jag fråga en fråga till? Vad betyder musik för dig? Musik betyder om mig liv. Livet. Då ska vi låta dig få sjunga här igen för oss. Sinnen är din. Tack så mycket. Land utan namn.
Tack så jättemycket. Det är inte du som ska be om att få stanna i Sverige. Det är vi som ska be om att få behålla dig. Tack så mycket. Tack. En 17-årig kille med din talang som har varit i Sverige ett år och lagt ner ett sån otroligt hårt jobb som du lagt ner på att lära det svenska språket och kunna sjunga för oss idag. Det är något fundamentalt fel med ett system där en kille som du får negativt besked gång på gång. Det är något fundamentalt fel med ett system. Från djupet av mitt hjärta. Du är en lysande talang. Jag vet inte vad jag ska... Jag känner mig så fjuttig på världen när du står här på scenen. Det är så... Det känns så generöst. Det känns som att du delar med dig av så mycket. Det känns som att jag bara... Är jag ens värd det? Ja, det är jag. Men alltså, du är ju värd allting i hela världen. Du är så fantastisk. Tack så mycket. Tack. Jag förstår inte så bra svenska, men jag behöver inte förstå svenska när jag hörde dig sjunga. Det var så vackert. Tack så mycket. Tack. David Batra, ja. Det är dags att rösta. Vad säger du? David säger ja. Självklart, ja. Alltså nu får du inte göra mig besviken. Lovar det. Mina damer och herrar, den där killen har gått vidare. Vi vill se mer av dig, Panna. Hej, hej. Vad ska du uppträda med? Jag ska uppträda med hårdrock. Vad kul. Jag älskar hårdrock. Jag heter Oliver, jag är 12 år gammal och kommer från Lidingö. Jag kom på att jag gillade hårdrock för väldigt länge sedan. Gick det bra? Genom delvis att min mamma lyssnade på det. Efter kanske jag var 3 år gammal började jag älska hårdrock och jag valde att köra på med det. Vem är det du har med det här? De ser lite läskiga ut tycker jag. Min bodyguard. Och min halvtokiga mamma. Aha. Jag älskar musik ungefär lika mycket som jag älskar min mamma. Spännande. Och vad är det för typ av musik du dras till? Ja, som du kan se, ja, så är det hårdrock. Oh, vilken hård kille. Det jag ska bjuda juryn på är varenda katoliks mardröm. Det är rena demonens röst. Ett tips, back off. De här är taggiga. Då drar jag. Hallå! Hej! Vad heter du? Oliver. Du ser väldigt lugn ut. Du är inte nervös för att komma hit? Nej, jag har varit med på många tävlingar förut. Du har varit med förr, kan man säga. Ja, proffs. Proffs! Och vad är din grej? Hur förresten ska du vinna hela? Vad är din plan? Kör lite hårdrock, sen kanske man kör någon sån här lite lugnare och sen blir det ännu hårdare rock. Okay. Du har hela planen framför dig, alltså. Vad ska du göra med pengarna? Ja, delvis kan ju gå till en lite bättre studiolokal så att jag faktiskt kan fortsätta med musik. Ja. Resten går kanske till en av mina favoritorganisationer som ska
Rädda havet. Jag minns inte vad de hette. Jag tror att det var WWF eller något. Alltså när jag var... älskar bara havet. Ja. Bra, Oliver. Alltså, när jag var 12 så sa jag precis som du. Alltså, får jag 500 000 så är det en ny studio och rädda havet jag ska göra. Underbart. Varsågod. Ska det låta jävlar i det, alltså. That's entertainment, ja, right? Det, han behöver liksom inget smink, inga yxgitarrer. Nej. Det är liksom bara på med ett par boots och så fuck off till allihopa, alltså. Fantastiskt. Tackar. What a personality. Oh, wow. Nej, du har redan tagit det resten av Jörgen. Själv måste jag säga att jag är väldigt kluven. Alltså, jag hatar Heaven's on Fire, Kiss. Jag hatar den här låten. Jag måste vara, jag tycker det är helt vedervärdig. Men det enda förlåtande drag jag kan tänka mig är när Oliver gör den. Och det är som är så jäkla knepigt. Skit i den låten nu. Tänk på Olivers röst. Den är fantastisk. 12 år. Nej, det är inte rösten det handlar om. Det är Olivers attityd. Ja, men det är rösten också. Som du märker, Oliver, så är det ett jävla tjat på gubbarna och tanterna här i juryn. Hur känner du själv? Jag känner att det var kul och... det var en vanlig dag. Ärligt liksom. Talat så håller jag inte med Bard om hans smak. Nej, det... för... Nej, mycket bra! Mycket bra! Exakt! Alltså, kingen Oliver. Jag kommer fortfarande hata Heaven's on Fire med Kiss varenda gång jag hör låten på radio. Men du och David Batra just räddat världshaven. Så du har gått vidare raka vägen till semifinalen i talang. Ja, alltså jag är jättenervös, men det känns ändå bra. Alltså, det behöver du inte vara. Det kommer att gå toppen. Jag sov typ 2 timmar kanske, för jag tänkte bara på allting som ska hända idag.
det enda jag gjorde var typ att titta på telefonen. Nu ska du bara ta det lugnt och försöka andas och sen så gå ut och göra din grej. Ja. Som du kom hit för. Mm. Nu är det dags också. Ja. Är du redo? Ja, jag är nog redo. Ja. Ska vi köra? Okej, vi kör. Krama om mamma så blir lite lugn också. Det betyder egentligen allt att vara här för att jag ska äntligen få göra det jag älskar och det känns helt overkligt egentligen. Hej. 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 Är du nervös? Jag är supernervös. Då ta det lugnt. Det går bra. Vad heter du? Jag heter Nelly Berg. Hello Nelly. Det är ett bra artistnamn alltså. Tack. Oh, det är så. Vad ska du göra här idag? Idag ska jag sjunga. Ja. Är det någonting du har hållit på med länge? Det är något jag har hållit på med sedan jag var jätteliten. Men det är också en grej som betyder något mycket. Hur då? Jag var väldigt mobbad under cirka 4 års tid. För hur jag såg ut. Hur jag är. Varje dag i skolan så var det kommentarer. Det var öknamn. Och jag ville absolut inte gå dit. Men varje gång jag kom hem så fortsatte det på sociala medier och allting. Men sången får mig att må så himla bra. Så att det tog mig igenom det. Musiken hjälpte mig jättemycket och det gör en till idag och det kommer hjälpa mig hela mitt liv. Det kommer gå jättebra, jag lovar. Var inte nervös. Nej. Jag blev ledsen av det de sa, men mobbningen har ändå gjort mig till den person jag är idag och det har gjort att jag är mer självsäker och att jag kan tänka framåt. Lagila, som är min största förebild. Det ska bli så sjukt att förstå henne. Alltså förstå framför henne. Hon kommer älska dig. Thank you. Du kommer gå bra. Du är skitsnygg. Du kan sjunga. Idag så har jag bytt skola. Och jag mår så himla bra. Jag har 3 bästa kompisar som sitter där borta. Och de har fått mig att totalt glömma bort det jag gått igenom. Och jag älskar dem enormt mycket. Åh. Vad ska du köra på för kväll? Jag ska köra en låt som heter Stone Cold av Demi Lovato. Okej, lycka till. Tack. Shade of gold, stone cold, babe.
Wow. Herregud. Min smink. Nelly, att göra det här när man är så nervös också när man bär på sån historia och så gör du det så bra. Jag fattar att liksom gråten kommer för att du har så mycket inom dig. Du bara står här som en jävla stjärna. Alltså, ja. Jag vill liksom släppa in din studio och slänga på djungelbeatsen bakom och glömma att det är med Levaco. Och så göra värsta av dansversionen på låten med dig bara liggande ovanför med den här snygga, varma altrösten som du har. Du är ju en talang! Och när andra ungar har haft det skitsvårt och varit mobbade, utfrysta, känt sig ensamma och lyssnat på musik för att flyta ovanför, då har du sjungit igenom de åren istället. Det är helt otroligt. Tack. Du har så stark röst. And but what I enjoyed the most about this performance was that you showed us your vulnerability. You showed us how scared you were. So we all felt this struggle with you. You just completely nailed this performance, I have to say it. And I'm so, when you cried at the end, girl, I know exactly how you felt, but that meant it was so real. And that's what we want. We want real feelings. Det var vi vill ha. För du har gått raka vägen till semifinalen, Talang. Och vi ser så mycket fram emot att följa din fortsättning. Vi ses i semifinalen. Det ska bli så spännande. Hej. Hej. Vad heter du? Jag heter Yenja. Yenja. Yes. Okej. Vad har du för planer för ikväll? Ja, efter det här eller? Nej. Jag hörde att det lät så, men... Jag ville mest hitta ett nytt sätt att fråga på istället. Vad ska du göra ikväll? Så tänkte jag, men fan, det låter som jag bjuder ut här kanske. Nej, jag tänkte, vad har du för planer för de närmsta 2 minuterna? För de närmsta 2 minuterna tänkte jag minnas några i publikens namn. Så om jag får 20 frivilliga som kan komma upp, så... 20 frivilliga? 20. Wow. Ja, men vi kan väl börja med att ta upp dem då? Ja. Ska vi prata vidare? De som hinner hit först. Kuta! Oj! Så stopp nu, vänta, vi pausar lite så ser vi om det blir 20. Stopp. Och så får vi räkna, det är lugnt, det här är vi. 16, 17, 18, 19, 20, yes! Oj. Det är bra! Och nu får ni hjälpa till här lite. Ja, men du väntar nu här, nu måste... Alltså, du måste berätta din story. Ja, vänta, vad ska jag göra? Vad är du? Vill jag känna dig först, vänta lite där. Jag föddes i Ulaanbaatar i Mongoliet och så kom jag till Sverige när jag var 5-6 år gammal. Och så hade jag väldigt svårt att lära mig svenska. Och hittade jag liksom olika sätt att tycka att det var kul och så använde jag minnestekniker. Så har det varit bra sedan dess. För att fråga Tanja, tävlar du det här? Ja. Du gör det? Ja, jag har världsrekordet i att minnas namn och ansikten. Är det sant? Jag är den bästa kvinnan i världen på att memorera. Och jag har vunnit VM-guld 2 år i rad sedan jag började. Just nu håller jag på att förbättra minnestekniker i skolsystemet i Kina. Och om jag vann Talang så skulle jag nog använda de pengarna för att utveckla en app för nyanlända i Sverige. Så att de skulle kunna lära sig svenska mycket snabbare. Okej, och nu har du då alltså fått upp 20 personer på scenen. Yes. Och du ska få sätta igång, varsågod. Okay. Så om ni bara kan ta liksom ett papper var och sen skriva ert namn i versaler, stora bokstäver. Yenja, ska de, bara så att vi nu, då skriver de sitt namn. Mm.
Vad gör de sen? Så vi gör rätt här nu. Okej, okay, så ni skriver era namn. Så ska de visa dem för dig eller ska de lägga... Ja, när tiden börjar, när jag lägger ner micken så kan de visa namnen. En och en halv minut var det bra. Okej. Okay. Är alla redo? Du är redo? Ja. Klara. Färdiga. Gå. Fascinerande att se henne samtidigt som hon håller på. Där är tiden ute. Då har du alltså lärt dig alla 20 personernas namn. Förhoppningsvis. På, förhoppningsvis. Varsågod och berätta vad de heter. Fanny, Junior, Marcus, Ophelia, Mario, Elin, Moa, Josefin, Anna, Gianna. Okej. Okay. Emily, Saga, Jonna, Laura, Jojo, Jake, Alva, Anto, Clara och Martina. Vad, Janja? Jag är helt knäckt. Det här är så satans jävla bra. Fan. Och din story, vem är du? Vem är du? Jag vill ju bara veta mer. Ja. Du gjorde ju det kändes som att du gjorde 2 och 2. Ja, jag parade ihop dem. Är det knäppet? För ikväll, ja. Okej. Okay. Om du vinner 500 000, vad ska du ha för pengarna då? Får jag vara helt ärlig? Ja. Jag vill bygga en app för nyanlända i Sverige så att de kan lära sig svenska. Jag älskar dig. Amen. Det är precis en sån tjej som dig behöver i det landet mer än någonting annat. Alltså seriöst. Seriöst vad Sverige behöver dig. Du är så jävla grym. Tack så extremt mycket. Wow. Alexander Bada tryckten, jag får bara göra en gång. Jag har gått till semifinal, direkt. Tack så mycket. Ah. Tack Mario, tack. Mannen som lovade att han aldrig skulle använda Golden Buzzer. Herregud.